Mitt namn är Sara Naim Abdullah, född i Bagdad 1994. Jag är 31 år gammal, ogift och bodde i Irak med min lilla familj. Jag arbetade på en skönhetssalong som assistent åt en makeupartist. Sedan barndomen har jag älskat att rita och forma lera till livfulla figurer. Men livet i mitt hemland gav inte mycket utrymme för drömmar, särskilt inte för kvinnor. År 2020 bestämde jag mig för att emigrera till Sverige när situationen i Irak blev allt mer osäker och svår. Jag sökte efter ett tryggt liv och en verklig chans att bygga en framtid. Jag kom till Göteborg i början av vintern och kylan slog emot mitt ansikte som om den ville förhöra mig om varför jag kommit. Jag förstod inte språket alls och människorna kändes kalla och reserverade, inte alls som de varma och öppna irakierna. Känslan av främlingskap var inte bara geografisk, den fanns inom mig. Jag gick runt på gatorna som en främling, iakttog folks ansikten, deras uttryck, deras språk som lät som en främmande melodi utan innebörd för mig. Jag kände mig vilsen och ibland grät jag på nätterna av hemlängtan till mitt gamla hem i Bagdad. Men jag bestämde mig för att inte ge upp. Jag började söka efter språkkurser och började på SFI, svenska för invandrare. Jag använde appar som Duolingo och tittade på YouTube-videor för att förbättra mina kunskaper. Jag lyssnade på svensk radio varje dag, även om jag inte förstod allt, bara för att vänja mig vid språket och dess rytm. En dag, under ett möte organiserat av kommunen för nyanlända, träffade jag en syrisk man vid namn Husam. Han hade bott i Sverige i flera år och talade flytande svenska. Vi pratade länge och jag kände ett lugn i hans sällskap. Han erbjöd sig att hjälpa mig med översättning och gav mig tips om hur man hittar jobb. Genom honom hittade jag ett deltidsjobb i en liten butik och han hjälpte mig även att hitta ett lugnt och passande boende. När jag väl fått lite stabilitet började jag tänka på min gamla passion, konsten. Jag bestämde mig för att ansöka till Konsthögskolan i Göteborg. Det var ett svårt beslut, men det förändrade mitt liv. Jag blev antagen efter att ha lämnat in en portfolio med några enkla verk och där började min verkliga resa inom konsten. Jag studerade på dagarna och jobbade på kvällarna. Mina lärare uppskattade min stil och mitt unika uttryck med österländska inslag. Under mitt andra år organiserade jag min första lilla utställning på ett bibliotek och jag sålde min första tavla för 7 000 kronor. Jag kan inte beskriva känslan i det ögonblicket. Med tiden deltog jag i större utställningar och mitt namn blev känt i den lokala konstvärlden, särskilt tack vare mitt österländska uttryck och de berättelser jag förmedlade genom färg och form. Idag visas mina verk i välkända gallerier och säljs för summor jag aldrig hade kunnat drömma om. Att migrera är inte lätt och känslan av främlingskap gör ont i början, men det är också en chans att återupptäcka sig själv. Mitt råd till alla som migrerar: förlora inte din identitet och var inte rädd för att försöka. Lär dig, utforska och fortsätt framåt oavsett hur svår vägen är. Drömmen är värd det. Viktiga ord och fraser.
Personliga uppgifter. Namn. Född. Ogift. Familj. Jobb/arbete. Skönhetssalong. Konst. Känslor och upplevelser. Främlingskap. Hemlängtan. Vilsen. Trygghet. Kall. Varm. Samhälle och integration. Emigrera. Samhälle. Språk. Kultur. SFI, svenska för invandrare. Kommun. Boende. Lära sig. Lära sig. Förbättra. Ansöka. Antagen. Kurs. Universitet/högskola. Konst och karriär. Konstverk. Utställning. Måla. Skulptera. Tavla. Gallerier. Sälja. Allmänna verb. Bestämma sig. Börja. Träffa. Prata. Bo. Jobba. Känna. Förstå.